Tomatplantor kan lätt förökas genom att ta sticklingar. Både högväxta sorter och busktomater kan föröka så. Sticklingarna utvecklar snabbt rötter och har ofta kommit så långt i utvecklingen att de bildar frukt nästan samtidigt som moderplantan. Välj ett sidoskott på tomatplantan, gärna ett som redan har små blomknoppar längst upp. Sidoskotten som används växer ut från bladväcket längs huvudstammen. De är lätta att känna igen. Ta bort de nedersta bladen och sätt sedan ner sticklingen i en kruka med jord. Jorden måste hållas ordentligt fuktig de närmsta dagarna. Inom en vecka ungefär har kraftiga fina rötter vuxit ut från tomatsticklingens skälk. Tänk på att inte ta sticklingarna för sent. Maj brukar vara en bra tid och stora sticklingar kan tas en bit in i juni med. Vill du få fler tips om hur du kan odla grönsaker hemma? Besök gärna Nordens största trädgårdsblogg på sarabackmo.se.